Klagomål. Varför har vi inte kört devisen? Ni vet, kunskap, glädje och så lite tango. Det är ju liksom grundstommen för det här programmet. Är ni med? Upp till bevis. Okej, Mats. Kunskap, glädje och lite tango. Där satt han. Vi går vidare med vår första allsång som är Kostervalsen. Kom i Kostervals, slå din runda arm om min hals. Jag dig för att få, i och hejdare lättar och går. Kostervalsen gå, lek oss med i dess kvinnor och små. Jag är din och du. Vals i Furusund, Evert Taubes älskade visa. Thank you.
fötter i natt och satt extra runt på kinden. Hon har då hämtat sin lilla ljusblåa hatt ur en påse upp på vinden. Meda har köpt sig en klänning på Grand Bazaar. Ryggen är nästan bar, prislappen sitter kvar. Bägge har tisslat och tasslat med hela dagen. Men vad är det som fiskas på stan? Jo, engelska flottan har siktats vid Vinga. Och vad är det? Och vi ser följande hav. Tusen små sailors som vi ska betvinga. Ska det fröjdas på Liseberg med Charlie, Bill och Tom. De sätter alltid en särskild färg och språket jag reklarar dem. Tänk att få segla med ängeln som boj. Svår konkurrens och de verkar inte sura. De har försökt men har inte fått någon chans. De kan gärna gå och tjura. Ada har lärt sig ett klingande checkalo. Skillnad på yes och no. Språk och ni må ni tro. Hon ifrån blåjackor sett hur man bär sig åt när man umgås med pojkar i båt. Och så kom igen! Engelska flottan har siktats vid Vinga. Oh boy, oh boy, oh boy. Tusen små sailors som vi ska betvinga. Oh boy, oh boy, oh boy. Man dem så nära mål i tro. Sen fram mot natten så följs